Vi har skaffat en liten ny ritual under 2020. Är det. Sen, eftersom vi är hemma och ser alla matcherna. Vi pratade om det i vintras och då visste vi inte att det skulle se ut som det blev nu 2020. Men vi bestämde att vi skulle montera en fasadflagga på huset. Så varje gång det är match under 2020 har vi flaggat på morgonen. Den som vaknar först går ut och sätter upp flaggan. Och sen hänger den där hela dagen. Och sen tas den ner då vid skymning. Och det är roligt för i kvarteret har det dykt upp flera Bajenflaggor. Så att det känns som att vi har varit ett bra år för att visa sin kärlek till sitt lag. Alla grannarna har ju varit hemma och det har varit en bra uppslutning. Så att vi är nog kända som de där Bajarna. Mitt namn är Pia Åstrand och är 49 år gammal. Ja, men vi går ju på matcher tillsammans, hela familjen. Och det är min man och jag och våra två söner. Och det har vi gjort i många år nu. Och det som har varit intressant var att när de var yngre, då var de ju mest fascinerade över att kolla på klacken och försöka lära sig spelarnas namn. Och det var liksom en helhetsupplevelse. De har aldrig haft något alternativ att inte gå med. Utan det är så här, man följer med på Hammarby-matchen. Och det, så de är drillade och har ju intresset av fotboll, men kanske inte lika starkt så som jag och min man har. Nu är de äldre och nu har det ju varit en väldigt rolig sak att ha en familjegrej som vi gör tillsammans. För är det Hammarby-match så är det match. Och då är det på med tröjan och halsduken och så går man dit. Och det är häftigt att göra en sån grej fast man får tonåringar och intressena går upp och ner. Och man har egentligen inte så mycket annat gemensamt. För de börjar få liksom sina intressen vid sidan av skolan. Och de börjar bli stora. Men det här kvarstår ju. Hammarby tillsammans har vi ju. 2020, tidig vår, var väl första gången man fick känna hur viktigt Hammarby har varit för en. Hur viktigt att gå på de här fotbollsmatcherna har varit för hela vår familj. Första vi konstaterade var väl att det blir ingen marsch över bron. Och det var så här, ja okej. Det sved, men det var ett konstaterande som var så här, ja det är ett faktum. Det blir ingenting. Och sen så började man ju förstå att det inte heller skulle bli någon allsvensk start. Så att det var en otroligt tung vår. Saknaden av Hammarbys matcher var större än någon i familjen kunde tro. Man saknade enormt mycket. Hammarby är ju en del av ens liv, skulle jag säga. Man väljer att visa att man är bajare genom små och stora medel. Har man bott på Söder och vet hur det ser ut på gatorna de dagarna det är match, så är det en härlig grej. Det är en livsstil, skulle jag säga. Att vara bajare är en livsstil.